Hej och välkommen till Bandjournalen. I Bandjournalen så hittar du det nördigaste, senaste och intressantaste kring Kiss och dess vänner. Vad ska vi då gå igenom den här söndagen? Jo, till att börja med så har vi ett väldigt guldlockigt nyhetssvep att ta oss igenom. Vi ska prata om ett enormt 30-årsjubileum som har gett oss ett förlorat spår och ett självlysande mynt. Vi ska ta oss till finrummet i New York där Paul Stanley fick ta emot tunga statyetter under väldigt speciella omständigheter. Vi ska fira en efterlängtad comeback efter en stor hjärtoperation. Och vi ska få en tjeckisk live-rapport från The Spaceman. Och en skrotad Kiss-låt. Ja, så att spänn faster så kör vi. Vi börjar med ett massivt 30-årsjubileum. Den har gått 3 decennier sedan Kiss satte sig på pallarna för MTV Unplugged. Det blir inga nya CD-utgåvor i nuläget utan fokus ligger helt och hållet på nypressad vinyl. Och det finns kalenderbitade detaljer så att det både räcker och blir över. Den absolut största grejen för oss nördar, det är låtlistan. På originalutgåvan från 1996 så ströks ju Got to Choose och som bara kom ut som ett bonusspår i Japan. Men nu 30 år senare så tar låten sin rättmätiga plats på albumet och avslutar sidan D på de nya vinylerna. Och för er som då vill ta en rejäl stenkoll titt så är det de här utgåvorna som gäller. Dels en premium dubbelalbum, Swirled Color Vinyl i rött och gult. Den släpps 26 juni, självklart bara på Kiss Online. Och kommer då kosta 41 euro. Men den tunga pjäsen för samlarhyllan är inte den, utan det är ett exklusivt bundlepaket som innehåller en deluxe dubbelalbum, Picture Disc, paketerad med en silverfolierad gatefold-omslag med outgivna bilder, en dubbel-CD-poster och den är superlimiterad till 1000 exemplar globalt. Och finast av allt är The August 9th 1995 coin som är ett zinklagerat mynt med unplugged design och nu kommer vi till det. Den är självlysande i mörkret. Så nu har ni något nytt att kunna använda det av och inte göra som pappa eller farfar gjorde att du, jag har en självlysande klocka, vill du se? Den kommer i alla fall att landa på 189 euro och den kommer den 17 juli. Ja, sen går vi vidare till Songwriters Hall of Fame. Den 11 juni så var det ju stor Kisster i New York under den officiella ceremonin för Songwriters Hall of Fame. Många av er har redan uppmärksammat det här och det är att det bara är Paul Stanley som är med på bilderna. Och han höll också i 2 tunga statyetter själv. Och vi har tagit reda på vad som ligger bakom det här. Och det handlade om att Gene Simmons i sista momangen var tvungen att ställa in sin medverkan med anledning av citat ett akut familjeärende, slutcitat. Vi vet inte vad det här handlar om, men jag hoppas att vi får reda på det tids nog.
Sen så fick han ju frågan, vad är liksom hemligheten med 50 års samarbete med Gene? Och Paul svarade väldigt ödmjukt, och jag citerar: kärleken till bandet. Idén att ta saker på sitt eget sätt är inte det viktiga, utan att slåss för att göra saker så bra som möjligt. Så med Gene och mig så har vi alltid haft starka åsikter, men i slutändan så handlar det om vad som är bäst för bandet. Och som sagt, det här är väl det mest prestigefyllda som en låtskrivare kan få. Sen så fanns det ju ett gäng med andra människor, inklusive Taylor Swift, som också fick utmärkelse denna gång. Sen så rullar vi vidare med ett glädjande telegram som ger varma vibbar för oss. Och det handlar om vår Bruce Kulick som nu ska göra sin allra första spelning efter sin stora hjärtoperation. Och det blir inte vilket gig som helst, utan det är en stenhård reunion där han kommer dela scen med inte mindre än Gene Simmons och Eric Singer. Och detta sker i september. Good luck Bruce, säger vi. Tommy Thayer, han skapar enorma rubriker just nu i Tjeckien. Vi har ju redan pratat om hans nya singel Bike Rock tillsammans med sin tjeckiska pop- och rapartist vän Ben Kristovau. Tommy tillbringar som sagt mycket tid i Tjeckien, och det är ju med anledning av hans partner Vivian, sorry för uttalet på efternamnet, Kubikovac. Det där får vi öva på till nästa gång. Hennes pappa var i alla fall en stor rocklegend i det tjeckiska bandet Turbo. Men det visar sig att låten vi pratade om förra veckan, Bike Rock, var från allra första början tänkt att bli en ny Kiss-låt. Men historien slutar inte där, utan under den massiva tjeckiska rockfestivalen Rock for People i staden Radek Kravole fick publiken sitt livs överraskning. Helt oannonserad så kliver Tommy Thayer in på scenen med sin ikoniska vita Gibson Les Paul mitt under nämnda Bens konsert. Duon rev av en rykande version på I Was Made For Loving You, och kanske om Ben fick kämpa lite grann i Paul Stanleys originaltonarter så var det ett brutalt tryck över hela festivalflygfältet. Och kul att få se det här.
Och vi stänger hela den här sändningen i vårt eget Let Me Know podcastflöde. I fredags så hade vi premiär på en ny podd som hette Bakom strängarna. Black Diamond, 1 solo, 5 identiteter. Och det är vår vän Roger Nilsson som laddade upp ett drömtema för alla Kiss-nördar. Där vi kastar oss handlöst i det episka live-outrot i Black Diamond där solgitarristen alltid får eget spel, eller frispel kanske. Och med hjälp av modern AI-teknik så har Marco skalat bort trummor och komp för att blottlägga den nakna sanningen om 5 helt olika epoker och gitarrister. Det handlar om Fraleys rymdblues och urkraft där varje ton har en själ. Vi hör Vinnie Vincents hyperaggressiva metallshredding från 1982 som lämnade Johan Wallin i totalt chocktillstånd. Ja, men dra åt helvete. För han tyckte att det lät nästan som Musikhögskolan klass 2. Vi analyserar Mark St. Johns mytomspunna bisvärm, helt utan dynamik. Och Bruce Kulicks melodiska arkitektur som hittar den perfekta balansen mellan 70- och 80-tal. Och till sist Tommy Thayer som traditionsbäraren och alltid ett sjukt kontrollerande och respektfullt Ace-hyllande. Så att, ja, ni får väl gå in och kolla det här avsnittet och skriva även era kommentarer i kommentatorsfältet. Nu, kära tittare och lyssnare, så vill jag önska er alla en väldigt trevlig midsommarhelg. Vi kommer snart tillbaka. Då, kan jag säga, då blir det Bernt Hetavax. Jäklar vad plattor har kommit. Ha det så gott. Vi syns snart igen.